Kvällens nästa stycke är en komposition av Brita Byström, och jag är faktiskt lite extra glad för att vi har Brita Byström med oss här idag som ska berätta lite kort om stycket. Och jag vill egentligen mest undra, Persuasion, vad vill du ha sagt med det som titel på stycket? Ja, det betyder ju övertalning. Och det här stycket skrevs faktiskt som ett tävlingsbidrag till Svenska dirigentpriset, som alltså är en tävling för unga svenska dirigenter. Och de fick dirigera all möjlig repertoar när de tävlade mot varandra, men det skulle även finnas ett nyskrivet verk som jag gjorde då. Så jag hade väldigt speciella förhållningsorder, eller åtminstone önskemål inför den här beställningen. Det skulle helt enkelt vara ett stycke som var en utmaning för dirigenten och som visade upp lite olika kvaliteter hos honom eller henne. Och då tyckte jag att det här med övertalning passade bra, eftersom det helt enkelt handlade om unga människor som skulle övertala en jury om att de var bäst. Hur många dirigenter var det som dirigerade det här stycket? Ja, på slutet var det 4 personer kvar i den här tävlingen, och det var de som fick dirigera det här stycket med orkester då. Hur kändes det? 4 tolkningar på samma kväll? Blev det likadant eller vad? Nej, det var faktiskt förvånansvärt stora skillnader. Och jag får nog säga att sedan den dagen har jag en större respekt för dirigenternas arbete. Och när det gäller den klassiska repertoaren så märkte man inte så stora skillnader faktiskt mellan de olika personerna. Men mitt stycke blev väldigt utslagsgivande faktiskt. Ja, det låter fantastiskt. Vi låter oss lyssna på nästa dirigentstolkning då. Och nu ska vi lyssna på Brita Byströms Persuasion i tolkningen av Gregor Bühl.